Hej allihopa! Nu står vi på helig mark för oss på Woolpower. Det är här vi kommer bygga vår nya fabrik på 10 000 kvadratmeter. Från det första spadtaget till den färdiga fabriken som kommer att stå färdigt under 2022. Det ska bli så otroligt kul! Så att följ oss i våra sociala medier och på hemsidan så får ni se lite mer.